Tjenare, tjenare och välkomna till en ny vlogg. I den här vloggen så ska jag och pappa börja med att åka och hämta en takbox. Så vi tar och åker och hämtar takboxen nu. Ja, det kommer vara en vlogg där ni bara får vara med mig. Vad jag gör idag. Men nu tar vi och åker och hämtar takboxen. Okej då pappa, vad är det som ska hända nu då? Nu ska vi hämta en takbox som vi ska ha för att kunna få med oss lite extra packning upp till fjällen. Ja. 2000 years later. Okej då pappa, vad är det du ska göra nu? Nu ska vi justera lite grann. Jag visste inte riktigt hur långt isär de skulle sitta de här, så att får vi justera lite grann. De ska sitta 80 cm isär. Jaha. Då har vi precis lyftit upp takboxen på bilen och nu ska vi sitta fast där. Eller hur pappa? Ja. Då tar vi och sitter fast takboxen nu då. Så där är då vloggen. Då har pappa precis fixat fast takboxen på bilen. Och nu ska pappa åka hem och lämna mig hos mamma. För jag vill gärna spela in en video hemma hos mamma. Plus att jag också vill träffa katterna innan jag åker till Branäs. Så det är därför. Så nu ska jag åka till mamma. Och så kommer jag till pappa senare ikväll. Så ja. Då har pappa precis lämnat mig hos mamma och nu ska jag gå in i huset, så ja. Så där är då vloggen. Då har jag precis kommit in till mammas hus och här har vi Subli. Ja, jag ska visa vad du kan, Subli. Kolla här. Vacker tass, vacker tass, Subli, vacker tass. Bra. Ja, du är så duktig så. Ja. Ser ni vad hon kan, alltså helt ärligt. Du är jätteduktig, Subli. Du är jätteduktig. Ja, du är jätteduktig, Subli. Okej då, då är det dags att starta upp datorn och spela in en video. Där jag ska reagera på en video som är cringe. Och jag ska försöka att inte cringea. Så ja, vi tar och startar upp datorn och spelar in videon helt enkelt. Då har jag precis spelat in videon, vilket är jättetrevligt. Jag har också gett Subli lite mer kattgodis. Men nu ska jag ta och fika, så det blir trevligt. Wow! Okej då, vloggen. Då har jag precis fikat lite grann. Och alldeles strax kommer pappa och ska hämta upp mig. Så, ja. Ja, vloggen. Då är jag hemma hos pappa igen. Och jag har precis redigerat videon. Nu ska vi göra lite familjemys här hemma, vilket blir trevligt, så ja. Later. Sådär, då är det dags för mig att avsluta den här vloggen. Om ni tyckte om den, lämna i så fall en like, prenumerera på kanalen, tryck också i ringklockan bredvid prenumerera-knappen. Så syns vi redan imorgon, ha det jättebra, hej då!